Tjena! Välkomna till mitt place! Okej, okay. tjena på er! Bonnie här med ännu ett avsnitt. Eh, senast var det lite tungt för mig tyckte jag. Vi, vi körde ett avsnitt om Ukraina där. Den här gången tänker jag, in the name of Jin och Yang, köra ett något lättsammare avsnitt. Jag tänkte jag skulle ta och, och köra ett litet quiz, tänkte jag. En, en frågesport. Det kan väl vara kul med något lite lättsamt så här. Och för att begränsa mig lite grann så kommer det vara ett astakask Kask-relaterat quiz. Så tänkte jag. Eh, lite grann från fyra kanske att vi har nu brutit gränsen till 400 prenumeranter. Det tycker jag är jävligt kul. Jag vill gärna ha fler prenumeranter. Så snälla, snälla, tryck prenumerera eh, och ös på med kommentarer och, och hjälp mig skapa lite liv och rörelse i den här kanalen. Men okej. Okay. Ett litet quiz. Jag tänker mig så här. Jag ställer ett gäng frågor. Ni kommer med svaren förhoppningsvis. Och sen så bland de rätta svaren så drar jag tre vinnare. Vi drar en första plats, en andra plats och en tredje plats. Och vi ska kolla lite. Jo men här ska vi se. Ursäkta mig. Hittat lite små det, det är sådär. Alltså En vinst i den här tävlingen kommer ju inte vara en game changer i ditt liv precis. Nej, men lite kul bara. Sådär. Jag har lite så här lite uh, klistermärken jag, um, jag har en liten vinylplatta här. Uh, precis som far, lilla Frida. Uh, dräller inte av dem direkt sådär. Jag har, vi kan väl slänga in en uh, CD. Uh, uh, Asta Kask, Roland Skåskör, Sista dansen, Vita huset. Uh, jag har någon liten check rare liten flyer från förr. Den är faktiskt när vi presenterade våran återföreningsturné. Under temat detta är inte en återförening, detta är en hämnd. Ja, jag har någon sån här, kanske ett par stycken. Eh, vad hade jag mer då? Jo, jag har en sån här ölburkshållare. Eh, så, man sätter den runt ölburken så blir den varm och god att hålla i. Det kan ju vara lite käck kanske. Eh, och sen så har jag, jag har någon sån här Astakask pin att sätta på favoritjackan. Någon badge. Lite allmänt småkrafs. Eh, jag tänker att jag sätter ihop ett litet paket med lite pryttlar till den som kommer först. Den lilla paketet blir lite coolare än den som kommer två som får ett litet mindre paket och den som kommer tre får ett litet mindre paket ändå. Okej, okay. seriöst va? Nästan som en riktig tävling. Eh, sen tänker jag mig så här att eh, ni får april på er och mejla in det här och ni mejlar i så fall på e-postadressen bonnysnabelaastakask.com Alltså den här adressen. Mejlar ni in era svar på. Och sen kan vi väl säga så här också, en liten vädjan från min sida. Släng inte in de rätta svaren i kommentarsfältet här nere. Jag kommer inte stoppa er. Eh, eh, jag håller ingen grudge om så skulle ske. Men det blir lite roligare för tävlingen. Och så kan vi spara de rätta svaren tills dess att jag går igenom vinnarna. Då kan vi gå igenom svaren och lite sådär. Så. Okej, okay, jag, kommer, jag kommer upprepa villkoren för tävlingen. Men jag tänker att vi slänger oss väl på... Vi slänger oss på frågorna helt enkelt. Här skulle man egentligen haft en sån här flashig vignett med någon cool discokula som kommer ner nedflygande och lite blinkande ljus och såna där grejer. Men jag har inte den budgeten än riktigt så att vi håller det enkelt. Vi slänger oss på frågorna. Helt enkelt. Så helt och hållet Asta relaterat Så vi kör igång. Fråga nummer ett. Här kommer jag namedroppa ett antal band och din uppgift kommer att vara att tala om vilka av de här banden har haft Astakaskgubbar gubbar som medlemmar. Coolt! Så vilka band är det då? Jo, vi kör igång här. Antisemex Nine. Quicksand Jesus. Sunday morning Einsteins. Deny. Six Guns. Paid. Harlequin. Reklamation. Vänsternäven. Där har vi ett gäng band. Så vilka av de här banden har alltså haft Astra medlemmar i sättningen? Vilka band var det då? Jo... De här banden. Så ta en titt på dem och fundera lite grann. Vilka av de här banden har haft AstaKask-medlemmar i sättningen? Ett godkänt svar, då har ni klippt in fyra stycken i alla fall. Okej, okay, bra. Vi slänger oss på fråga nummer två. Ifall ni undrar vad jag tittar på så har jag min mobiltelefon, en liten fusklapp här. Jag kan inte ha alla frågor i huvudet. Jag har så mycket annat i huvudet. Fråga nummer två. En Asta-låt under 80-talet. Alltså en av de låtarna som vi hade på 80-talet, där, som är ifrån 80-talet. En av dessa låtar, där har Micke i texten lyckats uppfinna ett vapenslag. Ett militärt vapenslag som mig vetligen faktiskt aldrig har existerat och än idag inte existerar. Så vilken låt handlar det om? Och eh, ta gärna Mickes nyuppfunna vapenslag också. Så vilken låt och vad är det för vapenslag som Micke nämner i den här låten? Okej, okay. fråga nummer tre. Då ska vi lyssna på en låt. Det där är en låt eh, som vi har lånat, en lånecover faktiskt, <laughs> och, och spelat in. Från ett band som ligger oss varmt om hjärtat. Eh, vi hade en liten deal där. De lånar en låt av oss, vi lånar en låt av dem. Eh, men vilket band är det? Vilket band är det vi har lånat den här låten ifrån? Alltså, vilket band är det som har skrivit originalet? Yes. Vi slänger oss på fråga nummer fyra. Kolla in den här bilden. Den här söta killen, det är Pelle Skabb. Den första basisten i Astakask. Han är inte med oss längre, tyvärr. Frid över hans minne. En störtskön kille. Eh, som heter Per. Vi kallar honom Pelle Skabb. Eh, men frågan kommer inte att handla om Pelle Skabb. Nej, frågan kommer att handla om var den här bilden är tagen. Den är tagen i vår replokal. Eh, och den här replokalen var nog kanske en av de mest flitigast besökta tror jag under 80-talet. Eh, jag kanske har fel. Men det ligger nog nära till hans att tro att det kanske är en av de replokalerna som haft störst mängd besök av gäster. Vi hade speciellt namn på den här lokalen. Vad kallade vi vår replokal? Som var i en källare i ett hyreshus i centrala Törboda under 80-talet. Vårat namn på den lokalen. Okej, okay. vi slänger oss på nästa fråga. Eh, fråga nummer 5. Eh, vi beslöt oss ju för att lägga ner Astrakask eh, och eh, gjorde därmed en avskedsturné, Last Trip Tour, 1986. Och som alla turnéer så har ju alla turnéer en sista spelning. Det innebär att den sista spelningen på den turnén är ju då, så att säga, eller var då den sista officiella Asta Kask-spelningen. Så min fråga är, var ägde denna rum? Var gjorde Asta Kask sin sista spelning 1986? Ja, sen blev det ju naturligtvis fler spelningar, ganska så många fler efter det. Men, men då var det inte menat så i alla fall, utan då skulle det vara den sista spelningen. Så var någonstans gick den av stapeln? Eh, Okej. Okay. Eh, fråga nummer sex. Jo, nummer sex är det. Eh, här har vi ett antal länder. Titta noga på de där. Eh, I alla de där länderna, utom ett, har Asta spelat. Det betyder alltså att ett av de här länderna har Astakask aldrig någonsin spelat i? Vilket av de här länderna är det som Astakask aldrig någonsin har spelat i? Kommer vi till fråga nummer sju? En enkel fråga. Ja eller nej? Här kan ni ju chansa. Hur är det egentligen? Har Asta Kask någonsin haft musiken som levebröd? Är det så att vi idag lider professionellt? Lever Asta Kask på sin musik? Har Asta Kask någon period under sin existens levt på musiken? Ja, hur är det? Har vi det? Ja eller nej? Fråga nummer åtta. Och den här, då får man nog fan vara lite, lite nördkunnig, tror jag. Eh, Törbordabandet bandet Asta Kask. Eh, Det är ju så vi har vant oss att bli omnämnda. Eh, det förekommer att man gärna säger så. Törbordabandet bandet Asta Om vi nu leker med tanken att Astakask under namnet Asta, Kask, eh, undernamnet Asta Kask har verkat sedan 1980 och så fram till dagsdatum, datum, då snackar vi över 40 år. Och, och så hoppar vi över de åren som vi låg nere då, vi, vi kör alla de här åren i sträck. Så innebär det att Töreboda-bandet har funnits som begrepp sedan 1980 fram till dagsdatum. datum. Men hur är det? Av alla de här åren hur, hur många år av de här åren har Asta egentligen varit ett renodlat Töreboda-band? Mm. Klura ut den ni. Okej, okay, fråga nummer nio. Um, hur många låtar har Asta gjort på engelska? Uh, med det menar jag, hur många Asta låtar är det som är skrivna uh, som är engelska? Uh, märk väl, jag menar inte hur, hur många låtar Asta har stått på scen och sjungit på engelska. Till exempel så spelade vi Bop, till exempel gjorde vi på Fryshuset 92. Där. Den räknas inte. Utan det är låtar uh, som är Asta låtar på engelska. Hur många sådana har det funnits? Och därmed kommer vi in till fråga nummer 10. Eh, den, den, eh, den går ut på att jag kommer med ett antal påståenden. Och du ska helt enkelt bena ut vilka av de här påståendena som är sanna. Okej, okay? vi kör. Det här är sista frågan. Eh, Okej. Okay. När man tänker på ett band som lirar live mycket så är, har man ju en stage plot alltså som, som talar om för arrangörerna hur vi står. Så när jag säger stage då menar jag hur vi är placerade på scenen. Och med det i minne så påstår jag så här. Att hos Asta Kask är det som så att basisten alltid står längst fram i mitten. Är det här sant eller är det falskt? Ja, det är upp till dig. Påstående nummer två här. Den moderna upplagan av Asta Kask med Dadde på trummor. Där är det så att vi oftast har en låt med oss live där Dadde, våran trummis, sjunger lidsången. Så vi kör ofta en låt där det faktiskt är Dadde som sjunger lidsången. Är detta rent jävla ljug? Eller är det sant? Här kommer vi till en liten navelskådarfråga med mig i fokus. Jag påstår så här att när Asta lirar live så lirar jag oftast på en Fender Telecaster. För er som är så fjärmade ifrån nörderiet när det gäller instrument så pratar vi alltså om vilken gitarr jag har när jag lirar live. Och då påstår jag att det oftast är en Fender Telecaster som jag lirar på. Då är frågan. Är det det eller är det inte det? Sant eller falskt? Nästa påstående. I Astakask är vi två lidsångare. Är vi det? Eller är vi inte det? Och här kommer vi till ytterligare en, ett påstående. Astakask har tackat nej till att eh, lira ett gäng spelningar ihop med Iggy Pop och Ramones. Har vi det? Eller har vi inte det? Alltså, Asta Kask har tackat nej till att göra några spelningar ihop med, Asta, med, med Iggy Pop och Ramones. Sant eller falskt? Sista påståendet. Hur är det egentligen? Asta Kask har ägt en herrgård på Gotland. Har vi det? Eller har vi inte det? Okej, där hade vi tio stycken frågor. De där vill jag att ni svarar på. Och än en gång, ni mejlar in svaren, skriver dem inte i kommentarsfältet. Ni mejlar dem till den här adressen. Bonnie1astakask.com Ni får april månad på er att göra detta. När jag tycker att det är färdigmejlat så botaniserar jag i högen, plockar fram mejlen. Jag rättar dem och utav dem som har eh, alla rätt eller nio rätt eller vad det nu stannar på så kommer jag plocka en etta, en tvåa och en trea. Och så sopar jag ihop lite vinster där och så. Eh, det kan bli lite kul och så går vi igenom det där lite längre fram då. Så. Så sätter vi en liten tävling till handlingarna. Skoj! Eh, gott! Hoppas ni är med så långt. Än en gång. Skriv inte svarna i kommentarerna. Jag kommer inte kunna stoppa er. Eller jag kommer kunna stoppa er, men jag vill inte stoppa er. Eh, ni får gärna komma med kommentarer och övrigt. Ni får gärna prenumerera på kanalen. Och ni får hemskt gärna vara rädda om er. Så ses vi igen. Adios!